Hold up. Oj! Nej, nu hör du. Vad sa han? What the hell are you doing? Jo, jo, hej. Axel, you fucking amateur. Axel, why you dead? Axel bara dö. Vittu vaan päin. Ai vittu. Ei oo bra taima tää. Ära. Wow, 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 wow. Don't have access. Ni måste gå med. Vadå? Ei vaita. Oh! Vissa är det sannolikt. Ja, vi tänkte den enda gången. Jag är liv. Vi tar vi under en mil nu. Ja. Visst har du dött? Jag är inte den enda gången. Här har vi! Här har vi! Taaja, taaja, tätä videoa! White card! Go, go, go! Nej! Nej! Heal up! Oh! Vittu! Vi syns i nästa liv! Vad fan? Vad fan? Jesus, det tog länge. Wow, wow, wow. Det är nog fetast blockrösta. Vad händer med skoar, Tim? Vad händer med skoar? Wow! Tämä poliisin här, ei. Ei, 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 ei. Se on kyllä ruutan inga händer i bland nu. Ei, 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 Jaha, fyra kärnor. Kom närmare. Kom till släten. Hallå. Hallå. I like trains. Wow! Skrotan, satan. Kom med. Jag flög ut på nytt, jag flög ut på nytt, jag flög ut på nytt. Oj, satan. Och så kommer Bunny. Jävlar! Vi är GG. Kommer ta här. Åh, vem följde? Var är han? Han är ju där! Hallå, jag tror han ska bli med för jag bara... Nej! Vem gjorde det? Oi vittu Efe! Otin gå ett i kanten. Vem tar han det här ner då? Jag. Okej, 3, 2, 1. Han duckar mitt fucking skott! Vem? Han det vittu guardin. Han... Han dog inte, Tim. Vi har träffat inte han för att han duckar! Sa jag ju! Skjuta på nytta! Ja men du sköt han sedan. Nej, och så bara knockade du ner han. Jag sköt min gubbe. Nej du sköt... Försöker du skylla det på mig nu? Jag träffade inte han för att han duckade!